Så gott folk! Ska vi ta och börja packa upp de här rackarna då? Ja. Ska vi först se vad jag har fått i den här underbara fina packningen? Hur känner du att det går då? Det kommer inte gå alls. Dålig idé. Dåligt? Du är dålig? Ja. Jag är dålig Whippet. Dålig. Tror du inte att jag har... Okej, men berätta nu om det här paketet. Det här är ett paket till Chris Whippet. Box 130. Just det, gott folk. Vill man så kan man skicka in paketen med. Jag har ju en liten sån postbox nu. Adressen ligger i beskrivningen. Ja. Kan man skicka om man vill. Och här har vi fått ett litet paket ifrån någon. Vad är det här du vet? Nej! Vad är det här för något dumt? Ja, det betyder inte att jag kommer göra allting ni skickar. Vad är det här nu då? Som till exempel om jag får näsvax. Oj, alltså det vill jag testa på. Det behövs. Det står att den är safe också. Det kommer göra skitont. Ska jag vaxa näsan menar du? Ja. Kan vi inte göra det i en annan vlogg? Nej, ska vi göra en helt unik vlogg? Kan vi göra en helt unik vlogg när du och jag vaxar näsan? Om vi får 25 tummar på den videon. My god! Det är ju inte bara till en jävla vaxning heller. Det är ju en hel armé som kan vaxas här. Oj jävlar, varför är det en kopp med? Jag vet inte, men här har vi näspillpinnarna. Åh gud! Det är gott, Pegge. Bra! Här har vi själva vaxet. Och här har vi fake mustaschen vi kan sätta på sen, för det blir rött som Fonke. Oh. Vem har skickat det här egentligen? Nyström. Är det så? Ja. Den gamla räven. Ja. Ja du, det vill jag se. Det här var faktiskt ett roligt paket måste jag säga. Ja. Jätteont, men roligt. Mm, vi ska göra det. Ska vi göra en fel? Ska vi se, vem Porsche vs. Whippet, vem har mest näshår? Vem har mest näshår? Ja. Aj men gud vad äckligt, ska vi ta öronen samtidigt då? Ja, öronen har inte hår. Du är hårig i örat. I örat? Din gamla räv. Jag har inte hår i örat. Nej, men vi kan göra så att vi gör en unik vlogg för detta. Ja. Ska vi göra det? Ja, det tycker jag. Cover the tip with wax. Insert the application into nasal cavity. Wait 2-3 minuter och dra ut skiten. Okej, okay, men vi gör detta i en separat vlogg. Vi gör det. Tack Nyström. Det var jätteroligt. Jag tycker det var en jättebra idé. Det var en bra idé. Fick jag ångest direkt här. Så, sätter vi den här bland alla andra grejerna. Lägg den i din fina, ja. Nu ska vi öppna det här paketet som jag har fått här. Gul tape. Alltså vet du vad det är? Det är som julafton varje dag. Ja! Skicka mig paket. Här står det en hel novell. Testa att göra stressbollar i en video. Vad är det för någonting? Det är som man klämmer. Ja. Det kan jag göra. Hej Whippet och Polski. Ja. Jag är en ungdom som gillar att kolla på era videos. Ett tips på en video är att göra en stressboll. Testa Omegle. Vad är det för någonting? Ja, den här videochatt. Ja, just det. Reagera på TikTok. Den har vi faktiskt tänkt faktiskt. Den har vi tänkt, men det har inte blivit någonting. Reagera på TikTok? Ja. Ja. Tack för tipsen! Nästa video. Nästa paket. Tack för tipsen! Gott. Nej. Tack för tipsen. Så, nästa paket här nu då. Kan du sitta ner? Nej, jag gillar att stå. Är det knät? Woho! Här står det så mycket som... Hej Whippet, jag är ett stort fan. Jag brukar alltid kolla på dina Fortnite-videos och Minecraft-videos. Här har jag gjort en pärlplatta till dig. Från William, 7 år. William. Tack, William. Och den var faktiskt snygg. Jättesnygg. Ja, jag säger ju det. Det här är ett praktiskt exempel på vad man kan ha stående i hyllan. Ja. Om det inte hade bara varit massa skit i hyllan just nu. Mm. Vi kan ställa den. Ja. Tack, William. Vadå? Jättebra. Ja. Jag tycker det är ett jättebra paket. Så. Sen har vi ett till paket här. Nu är det här brev, inte paket i och för sig. Men här är ett till brev. Hej Chris Whippet, jag heter Ludvig och jag undrar varför du är så bra på Pokémon Go och Minecraft. Jag tycker ju inte att jag är så bra på Pokémon Go eller Minecraft egentligen. Tycker du att jag är bra på det? Nej. Du tycker inte det? Minecraft är jättebra på. Kompis du. Men Minecraft är jättebra på. Ja. Pokémon Go är bara farming. Jag vet inte Ludvig. Jag är väl lika bra som dig förmodligen. Kan du börja köra Roblox? Roblox är nog någonting som jag inte kommer köra. Och ett stort hejdå. Om du vill se Roblox så har ju jag och Figgen gjort massa Roblox-avsnitt på Figwhip. Kan du kika in. Det finns en länk i beskrivningen där. Så, gott folk. Sista paketet nu då. Ohohoho!
My god! Vad är det här nu? Det här är julklapp, du. Det här är... Det... Nej, vad roligt! Skojar du eller? Det här är från Warner Brothers. Ah! Det är ju Harry Potter-umbrella. Vad roligt. Vad heter det på svenska? Paraply. Ja. Jag har ju faktiskt exakt den här typen av paraply hemma. Mm. Nu har jag... Hur fan gör man det då? Jaha, så. Det var inte exakt samma. Nästan. Men det här var ju inte det bästa med det här. Kolla här. 35 Harry Potter-tatueringar. Kolla på det här då. Harry Potter-sockar. Oj. Ska jag göra det eller? Nu vet ju inte ni detta, men jag har ju precis lyssnat klart på alla 7 böckerna och sett klart på alla 8 filmerna. Blev klar förra veckan faktiskt. Gryffindor, Slytherin. Du tillhör Slytherin, nej. Slytherin är ju, de har ju bångest här hela högen där. Mm. Vet du vad det här är? 9¾. Det är perrongen som har. Ja, jävula, du kan det här med Harry Potter du. Ja. Nu tänker du så här, vad är allt? Nej, det var det inte. Det står så här. Welcome to Harry Potter Wizards Unite, såklart det är. Det är Wizards Unite, deras app, ni vet, som jag gjorde några videos på. To celebrate the holidays have arrived in Harry Potter Wizards Unite. Jaha! Det är ju ett event i Harry Potter Wizards Unite också. Coolt, men du! Jag vet vad det är. Vet du vad det är? Ja. Jag säger då det alltså. Ha? Wow. Wow. Ha? Det är Harry Potters travstav. Är det? Jajamän. Får jag känna? Åh, den var tung. Jajamän. Det är en bra tyngd i den. Jajamän. Alltså det är superlätt, man kan trolla saker på riktigt med den här alltså. Som till exempel fåret där. Är du beredd? Ja. Kolla det fåret nu. Är du beredd? Ja. Huh! Borta! Ja. Visst är det magiskt? Ha? Ha? Jättegrymt. Sjukt bra. Vet du vad det här är? Mm. Det är äkta trä skulle jag säga, men det är nog inte. Det är nog något helt annat. Kan du sätta näsvaxen på den? På toppen. Kan du sätta näsvaxen på den? Sjukt ändå. Varför hade vi inte den här när vi spelade in de Harry Potter-videorna för? Tack så sjukt mycket för detta. Fattar ni säkert vad jag säger här på Warner Brothers. Men tack så sjukt mycket. Seriöst dock. Tack så galet mycket. Thank you very much. Thank you very much, Warner Brothers. To all of them brothers. Thank you very, very much. W.E. Nej, WB. WB. Så, den åker rätt upp på hyllan. Vet du vart den här åker? Åker rätt upp på den här underbara hyllan jag har. Varför är det en vit toapapper med? Det är inget toapapper. Det här är... En lite så här rackare. Certifikat. Så man ska kunna se att det är Harry Potter trots då. Ja. Det är collectibles. Japp. Ja. Vad säger du nu då? Ha? Lägg upp den någonstans. Jajamän. Ja, den får stå här så länge. Tills vidare får den ligga där, okej? Okay? Ja. Så, då var vi klara med alla unboxingar tror jag. Gott folk, det finns en adress i beskrivningen om ni vill, har lust och har saker som ni vill skicka. Det är många som har efterfrågat det. Så finns det en adress i beskrivningen.
kan jag skicka dit om ni vill. Glöm inte att lämna fet tumme upp, kommentera och prenumerera nu så ni inte missar nästa video. Det kommer ju en till sån. En till video i alla fall. Minst imorgon. Inte imorgon, men en annan dag här på kanalen. Ja, så är det faktiskt. Ha det gott! Nej, swosha upp i taket.